One Ton Life presenteras av Vattenfall, Volvo och Ahus. Det första One Ton Life-huset, ett spännande lågenergihus som kan producera sin egen energi, står nu färdigt och familjen Lindell kan flytta in och börja sitt nya klimatsmarta liv. Det här ska bli spännande, men samtidigt så är det ju en väldig utmaning också. Hur kommer vi att klara av det och ställa om alla våra vanor gradvis på det här sättet? Så att det är nyfikenhet, spänning, men en viss, pirr i magen. Wow, tänkte jag. Det är ju verkligen häftigt. Det är häftigt. Både design och inredning, alltihopa. Allt som finns här är ju... Det är precis så som jag gillar, som jag skulle inrätta själv. Ni vill göra officiella överlämnandet av nyckeln till er. Redan några dagar senare, den 19 januari, var det dags för den officiella invigningen. Media från hela världen samlades för att få ta del av lanseringen och sprida den globalt. Och leva klimatsmart i ett entons hus. One ton each per year. Sky's Gerald and Cooper reports. Minimalt utsläpp av koldioxid. Carbon footprint offering a six-month stay in an eco-house. Ett nybyggt specialhus. Det var Gert Wingård som fick uppdraget av A-hus att ta fram en serie lågenergihus. Husen skulle vara funktionella, komfortabla och energieffektiva, men givetvis också ha en tilltalande design. De flesta svenska hus är lite långsmala i formen. Det här däremot är kvadratiskt för att det ska ge den minsta möjliga väggytan kring maximal golvyta då, eller våningsyta. Sen i och med att då huset blev kvadratiskt tyckte vi var roligt att leka vidare med kvadratiska tema. Så vi har ju traditionell förstukvist och en traditionell veranda. Men de har inga lutande tak utan det är en fyrkantig kubisk box så att säga. Och de där kubiska boxarna de följer med sen kring de ganska kubiska fönstren eller kvadratiska fönstren med en slags ramar som också är då fyrkantiga kubiska eller kvadratiska. Kvadratiska är nog det bästa ordet i alla fall. Och de hjälper till då att skugga huset. Och det är väl kanske huset dess tydligaste signum. Den exteriört då så har vi ju på hela söderfasaden och hela det södervända taket solpaneler för att alstra energi. I det här fallet elenergi. Och de är effektivast om de är mörka. Så vi har letat rätt på svarta sådana. Och det har liksom gett tematiken här att det är ett väldigt grafiskt hus med svart och vitt i kontrast med vartannat. Bland de mest speciella sakerna med huset det är ju den höga takhöjden som man kan uppleva när man går upp i trappan. Vi har ju inte lagt in något undertak i den övre våningen utan taket det följer nästan yttertaksvolymen upp till nock. Och det innebär att när man står första trappstegen så är det 7 meter upp i takhöjd. Och när man kommer upp så är det 4 meter på den övre våningen. Och den här höga takhöjden den finns både i huvudsovrummet och i de 2 barnsovrummen. Och det är skönt med lite extra luftvolym i ett sovrum när man stänger dörrarna. Det var jätteintressant att få träffa Gert Wingård och höra alla hans tankar om han tänkte när han byggde det här huset. Och jag visste inte så mycket om honom innan men jag har fått hört massa att han är en stor, känd arkitekt. En av Sveriges bästa arkitekter, så det var jättespännande att få träffa honom och höra hans åsikter och hans tankar. Nervöst, för det är en sån stor arkitekt och här går jag, lilla jag, bredvid honom och så får jag guidning i huset som han har ritat, huset som vi ska bo i också. Så det är spännande och lite nervöst faktiskt. Och spännande att få höra hans tankar personligt från honom. Huset är byggt under ledning av Christian Axelsson på A-hus och förutom dess unika utseende är det fyllt med lösningar som underlättar Lindells kamp mot CO2-utsläpp. När A-hus klev in i projektet One Ton Life så var egentligen den största utmaningen att skapa ett energieffektivt hus rustat för framtiden. Och det genom att titta på marknaden vad som finns idag och dagens teknik och utnyttja den till max helt enkelt. Det viktigaste i projektet och framförallt det viktigaste i väggarna är att skapa just det här enkelhet och funktion och komfort. Och detta har vi gjort genom en kontrollerad process från fabrik till färdigt hus. Och vi har även genom den här typen av väggar kunnat skapa förutsättningar
för att huset ska kunna fungera optimalt både kalla vinterdagar och varma sommardagar. Hela husets värmesystem har sitt hjärta i solen, både vad gäller värme och el. Vi använder solen för att värma upp vatten stora delar av året för uppvärmning av huset. Vi använder det till tappvarmvatten för duschar och kökskranar. Och vi använder det även till tillskottsvärme i vår ventilation. Likaså tar vi energi från solen när det gäller elektricitet. Hela fasaden och taket är täckt av solceller som vi kan använda för att till exempel köra vår elbil eller tillskottsvärme på vintern när inte solenergin i vattnet räcker till. Cirka 84% av all energin vi producerar inomhus, kroppsvärme, tv, matlagning, 84% av den energin tar vi tillvara på i ventilationen och tillför tillbaka huset genom en så kallad värmeväxling. I One Ton Life-huset finns en enhet som övervakar energiförbrukningen, Energy Watch. Enheten läser av förbrukningen trådlöst och gör informationen lättillgänglig då den presenteras på en bärbar laptop med tryckkänslig skärm. Det är energiexperten Lars Ejeklint som ska visa familjen hur den fungerar. Där huset har Energy Watch, det hjälper familjen att följa sin elförbrukning. Till och med realtid, man kan se exakt vad som förbrukas här och nu. Sen hjälper det också familjen att sortera stora förbrukare från små förbrukare. De kan hitta energitjuvarna. Och om de gör någonting för att minska sin elanvändning så kan de också se resultatet och jämföra med gårdagen eller förra veckan eller förra månaden. Ett enkelt instrument som man kan sätta in i villorna. Och besparingen, ungefär 10-20% av energianvändningen. Och en snittvilla i Sverige så innebär det ungefär 3000 kronor per år. Då kan man se då du slår på din dator här, hur länge du kan mamma och pappa se. När gick du och la det på kvällen här och när försvann den då? Vi har väldigt, väldigt mycket att lära från Lasse. Han kan allt det här om han är energismart, han visste alla funktioner på Energy Watchen, han kan allt det där. Man kunde lätt förstå när han berättade. Han berättade på ett bra sätt som man förstod och blev intresserad. För att klara målet på ett ton måste alla husets delar vara energioptimala. Därför har huset blivit utrustat med Siemens senaste generation av energieffektiva vitvaror. De ligger i snitt 40% bättre än snittet på marknaden. Och till och med torktumlarna här, den till och med mer än 50% effektivare än de som finns på marknaden. Och då vitvaror börjar bli 10-15 år eller äldre, så då är det dags att börja fundera på, är det dags att byta eller inte? Och då man väljer nya, titta på den här energimärkningen som finns, inte bara på färg och form då man väljer det. För man ska ju ha de här vitvarorna 10-15 år eller mer. Det blir mycket energi, därför är det bra att välja energieffektiva prylar. Till exempel i det här köket finns det en diskmaskin som är extremt energisnål. Bland annat på grund av att den använder lite vatten. Bara 7 liter vatten för att diska 13 kuvert. Det är en bra siffra. För den här familjen som har vitvaror i sitt nuvarande hus som är 10-15 år. Att de vitvarorna förbrukar dubbelt så mycket som de som finns i det här huset. Så det blir en rejäl besparing när familjen flyttar in hit. Hur går tankarna efter att ha spenderat sina första dygn i huset? En av de saker jag är mest nyfiken på i huset är ju Energy Watchen. För det är ju det som kommer ge oss möjligheten att verkligen lära oss. Man har inte en aning hemma. Vad händer när man sätter på brödrost? När man tar ett varmbad? Man värmer lite vatten på spisen eller i vattenkoken? Gör det någon skillnad? Man vet ju inte. Med Energy Watchen så kommer vi ju att lära oss hela tiden. Jag tror faktiskt att elbilen verkar lite häftig. Att den är så tyst och sådär. Och den moderna teknik de har lagt in i den. Jonathan och Nils kan vara lugna. Redan i nästa avsnitt av One Ton Life får vi besök av Volvos elbilsexpert Johan Kornberg som visar familjen Lindell hur Volvo C30 Electric fungerar.